Ja, jag hade varit på tjejkalas, Ylfen var nere. Sluta. Why is it so big? Ja. Hej på er och välkomna till Gäddefors Garage-kanalen. Om du inte prenumererar på den här kanalen så gör det nu. Jag väntar här. Tack. Nice som fan. Ni ska få hänga med på lite småpyssel idag. Vi ska åka till garaget och det kommer min gamla vinterbil kommer dit med rasad bakaxel. Så ja, vi ska byta den tillsammans med Musse och Johannes. Och när det är klart så kommer förhoppningsvis Mister, så ska vi laga våran kära limousin. Ja, limousinen är trasig. Vi ska gå lite mer in på vad det är sen, vad vi ska göra för att fixa det här. För att lockupen går inte i, eller den går i men den stannar inte där. Så den växlar inte som den ska, den varvar mycket, den drar mycket soppa. Det har inte vi råd med de här tiderna. Så jag släpar med er, jag ska ta med mig lite kameragrejer så går vi ut och sätter oss i limon. Där står hon och går. Jajamän. Slut på bensin här också så vill åka och tanka. Så jag tror vi börjar med det. Så om vi tar oss till macken och slänger i lite sås, sen åker vi till garaget. Och invänta vinterbilen. Den här ska behövas en tvätt också. Ja, då åker vi. Kommer vi dit? Typ en mil åka. Oj. Där har vi drive. Då rullar vi. Mycket snö har vi fått också, men det är på väg bort nu. Här har vi födelsedagsbarnet. Här har vi min äckliga gamla vinterbil. Eller det är fortfarande min. Jag har inte fått betalt för den. Ja, på något sätt så ska vi väl typ backa in den där och så att vi får av den. För bakaxeln låser sig ibland. Då måste vi fixa rampsen. Jo. Det får man se göra. Jag håller styr lite. Nej. Starta den här. Tre bad och rullar lätt. Det är skönt att kunna ha så här justerbara ramper. Ja fan. Ja, du bara hoppas på att den här rullar av sig själv då. Men det som är så jävla skumt är att du verkligen är typ 3 år. Ja. Den har inte gått sönder. Den där nöten sätter sig bakom natten i en vecka. Tre dagar och allting är trasigt. Jack inte kanske skiter i bilen. Jag har kört hårdare än vad du har gjort. Tydligen inte. Det är du som kör för mesigt och då känner den här bilen att allting börjar sitta löst. Och då går saker och ting sönder. Tittar vi på den nu då? Jag litar på den. Men då släpper vi vinschen så skjutsar vi ner det här helvetet. Det blir skitbra. Det blir bra. Ja, någon sekund då och då. Several days later. Ja, vänta. That's what she said. Så. Fucking problemet. Det är asbra. Yeah. Men då gör vi så här då hissar vi upp det här helvetet så kollar vi vad fan det är för fel. Ja, det klipper till när vi tar bort koppar. Yeah. Men jag tänkte det, men du hade aldrig velat stanna och dricka. Du bara ser dig jobba för fan. Tjockis. Ja. Många pizzor äter du på en månad? Lätt 20. Pizza varje dag. Vad fan, pizza är gott. Ja, men jag fattar inte hur det kan vara gott så ofta som du äter. Nej, pizza. Nej, inte jag heller, för jag får lov att laga mat. Kolla, oljan är ju fortfarande i rätt färg i alla fall. Ja. Här kommer. Ja. Kommer det några reservdelar? Klonk, klonk. Nu är det magic. Nä. Inga reservdelar. Det är tråkigt. Vad fan är det för jävla ras som inte är dras, som var dras? Jaha. Ja,
Jaha, här var vi inte så jävla mycket kokare. Vad ska vi hitta på det här eller? Så vad fan har vi börjat komma fram till då? Ja, det är ju en slungdrift det här alltså. Själva slungen är ju svetsad. Men jag tror det är någonting som ligger mellan kronhjulet och pinjongen som låser. När man ska framåt. Och så andra hållet. Där smäller det till. Där. Ja, det är ju något mystiskt fel i den där. Så vi byter bakaxel för att de har en med sig. Ja, ett bakaxelbyte har väl alla sett 100 gånger. Så det är väl lika bra att vi bara tar och klipper den nere. Så ska vi svetsdiffa den nya axeln antar jag. Jag svetsar. Vad gör du, Jack? Jag grillar korv. Den är svetsdiffad. Och så har vi satt dit ett sån här MKM momentstag. För det köpte du utav mig. Så nu när det är massa fler hästar här, ska vi ut och börna. Snart är vi klara. Så är chefen här också. Det är folk överallt. Jag ska rymslinna lite. Det var ju kameran som kom. Mamma är lika skygg hon då. Det är bara att meka ihop den här nu då, så ska vi lasta den här. Så kom vi precis hit med 240, för den ska vi sälja till Kul på jul, så han kanske också kommer. Adam. Så bara ut och provköra, hoppas bara att hastighetsmätaren funkar. Det är så här, den här 240 som ni kanske vet att jag har, den har vi hämtat hit via trailen för att Adam skrev till mig bara, ej, 240, vad ska du ha för den? Jag har en polare som är intresserad. Ja, så jag tror vi kommer överens med en deal. Så de har åkt ifrån Västerås på väg hit med trailer. Ska skriva papper på den. Då blir vi av med 240. Det är för att jag har så jäkla många projekt och ska prioritera någonting annat och lägga pengar på annat. Jag har fått ut typ 3 videos utav den. Det var skitkul. Var världens jäkla resa. Och när vi åkte hämta den. Så om ni inte har sett den videon, in och kika på den. Så ska vi möblera om massvis med bilar här nu. Det är planen. Nu har de hittat hit de nya 240 ägarna. Snod din mick. Men där kan jag få bolla. Då blir det svårt att höra ända till Västerås. Hur mycket vill du avslöja då? Vad är planen med 240? Spoiler. Det blir ju att byta motor. Så den kommer ju stå i mitt garage då länge och fixas till så den blir fin. Nu tror jag många vill veta vart hittar de uppdateringar någonstans då? På Alle Camera, det heter min YouTube-kanal. Kan lägga länk i beskrivningen där också så att folk får se vad som händer med den här 240. Yes. Det blir ju alla liksom mindre uppdateringar blir hos dig. Och sen kommer jag, glider jag in och gör en summering när allt är gjort. När allt är trökiga är gjort. Precis. Slipper se alla svordomar. Vi har grymt många som skriver att originalrenovera, gör ni toppskick? Nej. Och släng ner 1000 häst igen och sådär. Nej, jag ska fokusera på mina andra 10 projekt. Så tanken är ju att jag ska köpa en komplett XC90. Och sen så blir det att flytta över bromsar och motor. Och lite annat över. Det skulle vi också vilja prova. Kört riktiga bromsar på någon bygge. Det har jag heller inte gjort. OSS har väl, vad heter det, adapterkit för att få på X90-bromsar. Så det finns ju adapter till allt. För man sätter det bara i originalöronen och sen passar åker direkt. Det är ju faktiskt jävligt smidigt. Sikta med eller vad de skrev på sin hemsida. Vi har på hur stor bromsskuld man har. Det beror ju på hur noga de tittar också. Får man adaptern och ha samma färg som åker till exempel och såna här grejer, då är det svårare att upptäcka. Liksom. Sätter dit någon bromskylning som täcker för allting. Sen är X90, det är stort alltså. Ja. Som minst, och då kanske en besiktningsman bara, why is it so big? Sådär, det vart inget mer skruva för oss. Vi passade på att stå och snacka lite grann med Alex och Adam ett tag, vilket typ drog iväg 1,5-2 timmar. Så vi hann inte ta in limon och kolla på det här med växellådan, så det får bli i en del 2 av det här avsnittet. Hoppas ni uppskattar de här lilla garagebloggarna som vi lägger ut här, där vi filmar typ mer eller mindre allting som händer en vanlig vardag för oss när vi inte håller på med något specifikt projekt. Så glöm inte bort att kika in deras kanal, Alex och Adams kanal ligger i beskrivningen, samt våra kläder om du känner för att gå in och köpa sådana. Våran mail om ni vill ha kontakt med oss angående någon sponsring eller vad som, så syns vi i nästa video. Hej! Jag hade varit på tjejkalas, Ylfen var nere. Sluta snuska garaget! Sluta!